Ellie Goulding med How Long Will I Love You. Ja, det här är ju morgonpasset i Petri som puttrar på här så fint. Vi har mycket att bjuda på idag faktiskt. Ja, både det ena och det andra. Jag vet inte, sa du att du, jag vill ta upp någonting? Jag vill testa en grej på er. Du vill testa en grej på oss. Jag tycker vi kan köra på bara. Vi ska prata om strålning senare idag. Det ska strålningen vi göra. Som finns överallt. Det kan vara ångestframkallande, men kan också vara nyttigt att lära sig. Ja, jag tror att det är ett måste att lyssna. Ja, ifall man är rädd ska man ju verkligen lyssna. Precis. Så man vet vad man ska undvika. Nej, men då vill jag testa en sak på er. Igår fick jag plötsligt nog. Jag har lagt ut några möbler på en sajt där man säljer saker, köper saker. Och ingen har nappat på mina fina möbler och legat ut i flera månader. Och till slut, och det är liksom, grejen är att jag redan har köpt nya möbler, så det, mitt vardagsrum har sett helt galet. Det är för fullt. Det är för fullt, ja. Så igår fick jag nog tänka såhär, nu skriver jag bort skänkes, för då blir det Weave. Oh, som Inge Hjertén säger. Ja. Då vet jag att man blir av med. Då, du har kommit till punkten, du orkar inte hålla på och vänta mer. Jag kan inte se skiten. Nej. Bort skänkes. Yes. Mm. Skrev detta och mycket riktigt. En minut senare så mejlar en kille till mig och bara, hej, jag kan komma. Du. Gratis är så gott. Ja, precis. Gratis är godast. Då, ja visst, och så kom han. Och då vill jag bara testa det här på er. Mm. Jag ger alltså bort ett bord. Mm. Jättefint bord. Ja, men det är fint. Jag trivs med det där bordet. Det passar inte min nya lägenhet. Han ringer på dörren. Jag har legat och kollat på det där sälprogrammet som både du och jag har sett. Som vi också ska prata om sen. Ja. Och så går jag och öppnar. Det första han säger när han ser mig är, oj, är du sjuk? Nej, fy fan vad taskigt. Ja. Är det första han säger? Det är jättekonstigt. Ja. För du ser ju inte sjuk ut. Ja, men jag kanske gjorde det då. Okay. Jag vet inte, vi har legat och mys lite i soffan. Ändå med Ines. Ändå dåligt val av första sägning till en person man aldrig har träffat. Ja, hej. Precis. Brukar man ju köra med. Som ska också ge en någonting. Som ska ge en ett bord. Ja, han sa hej, men han sa hej. Ja, och så hälsa och så här, oj, är du sjuk? Nej. Nej, jag är bara lite trött, jag jobbar morgon. Han bara, ja, som alla andra människor menar du. Oj, jag bara, hej då. Ja, jag bara, okej. Nej, men jag ville ju väldigt gärna bli av med bordet. Ja. Och sen så går vi in i lägenheten och så skruvar vi isär det där bordet och sen börjar vi bära ut lite delar. Och då ser jag att han tar på av sig skorna hela tiden. Jag bara, men alltså, du behöver inte ta av dig skorna. Du ser ju hur det ser ut så här. Så jag lite skämtsamt. Han bara, ja, det var du som sa att... Gud, vilken hård person. En hård person. Och sen, ja, men så packade vi in det där bordet till hans bil och han åkte iväg. Och sen bara, men vänta, vad händer nu? Här kommer han hem till mig. Han får mitt fina bord. Han säger att jag ser sjuk ut. Mm. Och sen säger han också att det är jävligt stökigt hemma hos mig. Mm. Vilket det är. Ja. Men det ska ju han ge fan. Ja. Men artighet, ja. Lite artighet när man får någonting. Va? Gud vad märkligt. Ja. Hur har du tänkt kring det här i efterhand? Alltså, tror du att han var den typen av person? Tror du att han skämtade? Tror du att han kände igen dig och ville bjuda på en kul? Alltså, vad kan det vara för någonting? Jag tror han var lite socialt eljest, så att okay, säga. Jag tror inte han menade illa. Jag tror att det var hans sätt att prata. Liksom. Mm. Lite så här, jag tror han skojade lite, men... Eller, inte skojade, men det var inte så att han bara... Fy fan vad det ser ut här! Utan han bara sa saker. Ja. Han var konkret bara. Han var sjuk. Du, är du sjuk? Nej, okej. Okay. Får jag behöva ta med skorna? Nej, det var du som sa det, vilket det var. Och sen så bara... Ja. Jo, nej, men det var inte så att han men var om orolig du säger att, han inte att jag var otrevlig. På dö. Utan det var ju mer så här... Varför, alltså, så här... Vissa saker säger man ju inte. Nej, vissa saker säger man inte. Det lärde man sig när man var liten, att man inte ska säga den typen av... Alltså, man ska lära sig tidigt. Ja, eller hur? Oh. Att man ska försöka vara positiv och säga positiva saker för att göra folk glada. Precis. Hellre än att vara så här... Du ser inte bra ut! Våga gå in här. Har du pest? Är det pest där inne? Det ska man gärna välja bort. Mm. Har du något munskydd? Ja, nej, men det hade jag inte. Hyllan, han, men han fick ju bordet, så han fick väl bita ihop och andas genom öronen. Ja, jag vet inte. Jag bara, sen efteråt så kände jag mig lite smutsig när jag låg där. Och bara, dels hade jag älskat det där bordet. Jag tyckte det var så himla fint. Ja. Och så funderade du över dess nya ägare. Ja. Och jag bara, skulle du ta lite stolar också? Han bara, kollade på mina stolar. Han bara, nej, stolar har jag. Mm. Kaffeved har jag. Jag behöver inte stora brasan. Det var konfunderande ändå. Jag förstår att du har funderat på det där sen i efterhand. Ja, man ligger i soffan, man är lite mosig också. Ja. Så att jag var väl... Och så hade den här tröjan på mig.
fast ingenting under, alltså inga byxor, mm-hmm. alltså så här. Det var kanske därför han, ja, trodde, han kanske trodde så, att ja. Du var lite avklädd för att du bara hade feber då, eller vad tänkte han? Eller trodde han att, alltså, att ge bort ett bord bara var ett annat sätt för mig och välkommen in. Get lucky. Ja, hej, jag skulle hämta ett bord. Han tänkte, vem fan vill ge bort ett bord? Ja. Det här menar de inte egentligen. En pantless kvinna som bara kom in. Ja, nej, jag vet inte. Det här är konstigt. Ja, mitt självförtroende fick sig ett ännu en törn. Ja, jag fattar. Du men ju... du blev ju av med bordet och vi behöver egentligen inte lägga någon mer vikt på honom nu. Han kanske bara var lite stukad vad gäller att kunna föra sig socialt. Ja, man socialt kanske drar till sig ett viss, en viss sorts grupp av människor som liksom när man gör det, som bortskänkes. Ja, förstår du? Att det är folk som kanske jobbar med det på något sätt då. Det tror jag han gjorde. För att han hade en bil där han hade fällt ner baksätet och så. Och då tänker jag, jobbar man med att plocka upp bortskänkesmöbler runt hela Stockholm, då kanske man har en buss eller liksom en... Ja, eller som... sätet fällt jämnt. Ja. Förtidspensionär kanske vill hitta på någonting att göra, starta upp en liten auktionsfirma som är konceptet. Eller någon som inte har så många vänner som åker runt och bara hej, hallå, oj vad sjukt det ser ut. Mest för att träffa folk. Lite omtanke. Det här vanliga sociala snacket som man gör. Mest för att träffa folk och så att de får någonting. Det är bara något, bara jag får ta det här bordet, bara få interagera lite med någon. Hej. Mm. Men det är annars en bra men dålig idé det här. Alltså att åka runt och plocka upp bortskänkesmöbler och sen sälja dem på auktion. Ja, visst. Det tror jag inte är lagligt. Är det det? Jo, det kanske är. Ja, men varför skulle det inte vara det? Du har ju fått det är ditt bord. Då kan du väl göra vad du vill med det? Ja, det kan jag ju. Men att sätta det i system liksom. Ja, men det kommer inte ju... skattmasen efter ändå. Och du vet vad man kan göra? Inkomster som man inte redovisar. Ja, du tänker så. I och för sig, det finns något grumligt där. Det finns ju något grumligt i att så här... Det finns ju en tjänst som man kan koppla upp sig mot. Man kan hyra ut sin lägenhet. Alltså det är över hela världen. Ska man... Har ni hört talas om den? Mm. Jag vågar inte säga den för jag vill inte åka dit. Jag har inte det. Bra tänkt. Men där har det ju blivit... Alltså, där har ju den frågan kommit upp. Att ska man få göra det? Ska man få hyra ut sin lägenhet? För det är ganska bra pengar. Och inte redovisa den inkomsten. Ja. Ja, sådana saker låg jag och tänkte på igår kväll. Ja. Nej, det gjorde jag inte, för det var ju du som sa det. Ja, det var det. Det var ju bara någonting jag hittade på. Nu ljög ju du lite grann om gårdagskvällen. Gjorde jag, sno någonting. Jag loggade ut lite för att jag letade efter ett läpp. Jag blev så himla, där hittade jag det. Bra, nu är jag med nu igen. Nu är tillbaka igen. Nej, det var inte igår du funderade nej, på det inte. Där. Igår funderade jag på hur sjuk ser jag ut. Ja, det jag förstår sjukhet. Att du funderar på och det. Och hur stökigt är det här? Och, liksom, och så mina djur då som Ines slickade honom i ansiktet när han låg och skruvade i det där bordet. Tänkte jag... Jag håller kanske på att bli som min pappa lite grann. Mm-hmm. För han hade också en stökig lägenhet med djur. Så kom han in där och bara, men här har ju djuren tagit över. Det ser man ju helt klart. Soffkuddarna ligger söndertuggade på golvet. Och det är liksom djur... Oh, gud, om men... vi skulle bära ut detta bordet. Så här lät det. Jag trampade på hundleksaker hela vägen ut. Och det pep och det skrek. Och jag bara tänkte, ja, nej, men det, jag kanske har blivit far min. Ja. 33 år gammal. Larsa Hellqvist. Ja. Så här är jag. Men är det bra eller dåligt? Hur du tänker dåligt? Du det? För min pappa sa alltid så här att vi var så himla lika. Men när jag var i din ålder, sa han, då var jag normal. Och det är ju inte du. Så att det kommer bara gå ännu värre för dig än vad det gjorde för mig. Du börjar liksom högre upp på den här stegen. Den här målköparen bara, så sjuk ut. Så pappa var uppriktigt orolig. Ja. När jag var i din ålder, Hanna, då hade jag ju livslust och framtidstro och flickvän och alltså min mamma då, eller säkert fler, men men då tänker jag, det kanske är bra att gå ner sig tidigt i livet, så kan man ju plocka upp det innan man blir gammal. Ja, det kommer du att göra. Du är på väg att göra det nu ju. Hur då? Ja, men du säljer av ditt bord, du har två djur, ja. Du har en blomstrande karriär, du har en helt ny stil, i och för sig samma som David, men ändå. Är likadant? Samma som? Ja, det är lite lika. Ja, det är lite lika. Ja. Stickad tröja och inget på underkroppen.
Elephant och Raz Fraser Jr. med Music It's Life. Morgonpasset i P3 är det ni lyssnar på. Jag vet det tidigt, man, jag har ingen koll. Man bara, åh, det är ett fantastiskt program på radion. Men vad heter det? Ja. Tänker man ju. Ja, precis. Sa jag det? Och det är morgonpasset där. Ja, det är det. Ja, det är. Ja, då är rätt. Det tycker vi. Då är jag rätt. Ja, då har du kommit rätt. Ja, skönt. Det är så... Du har varit snackat på många studier innan du kom in. Hallå? Hej! Får man komma in? Ja, men det var ju studio 61 det här. 63. Ja, jag blandar alltid upp det, men det är 61 va? Jag blandade också upp det. Så jag började på 1 och så slutade jag här. Har du varit på P1 och banka också? P1 morgon? Antagligen. Bara, nej, du. Massa tekniker i vägen så stod det. Vad heter det? Jag kanske bara ska knyta ihop den här säcken. Med min ja, det var inte en rant över pedagoger. Det känns, jag tror att de har uppfattat det som det, för ja, det jag vet. De verkar ju vara den mest jävla lätt påverkade yrkeskategorin någonsin. Så här går det när man har för mycket ledighet. Då kan man skriva in till det här programmet och gråta ut, vet du. Det här kommer aldrig att ta slut. De arga sms'en kommer att fortsätta hela veckan. Ja, men det finns liksom ingen rim och reson i det, om man ska uttrycka sig som man gjorde på 30-talet. Han är en uppiskare. Ja, det är han. Han är en uppiskare. Nej, men är det en kategori av människor? Nej, men du säger, ja, han piskar upp en stämning. Ja, men jag tycker och sen när folk blir arga så piskar du ännu lite till. Jo, men så de vill bara hitta saker. Så fort de har lyckats slunga ner sig och somna. Jo, men det är så här, det enda jag var ute efter, det var att de här dagarna, då det finns så mycket, för det första så har de så mycket ledighet på grund av att de har jobbat in det tidigare. Då har de alltså löst det. De har löst att de kan vara lediga när eleverna har ledigt genom att jobba in 45 timmars veckor. Mm. Om man nu kan lösa det, då borde man väl för fan kunna lösa de här, vad heter de? Studiedagarna. Att de ligger på dagar där inte resten av mänskligheten jobbar. Du menar att jag tycker inte det. Den här ilskan, där är ju roten till allt. Du är jävligt upprörd på att vissa lägger studiedagar i anslutning till jullovet. Försök vara upprörd. Det var där du började argt. Men då tycker jag så här, om man jobbar 44 timmar i veckan, då har man ju, då kan man ju ta de timmarna till en studiedag. Om man jobbar lite mindre och inte liksom... Ja. Ja, precis. Alltså, jag börjar förvånad över det. Är det så du tänker ungefär? Ja, nu hörde jag inte riktigt. Nej, men jag tänkte att om man jobbar till exempel 44 timmar i veckan, ja, så skulle man ju kunna då ta en studiedag då, när inte alla andra jobbar. Precis. Men vill du ta ett exempel från någon upprörd? Jag har ju målat in mig själv i ett hörn. Jag öppnade alla arga sms och sen som nu så hittar jag inte det som jag egentligen vill ha. Men det är så här, blir så ledsen och upprörd när ni pratar om studiedagar och lärarnas semester. Ni har ingen inblick i skolans värld. Det är klart de gör det. Såklart. Respekt, de respekterar mig så de niar mig. Så ser jag det när jag läser dem. blir så ledsen och upprörd. Alltså det här är ett jättelångt mejl som jag inte läste igenom. Jag läste första meningen när de skrev: blir så ledsen och upprörd när ni pratar om studiedagar. Bara där så kan jag liksom inte fortsätta läsa, för att det är någon som blir ledsen och upprörd för att vi pratar om studiedagar. Nej, det tror jag inte. Nej. Jag tror det är vad vi säger om studiedagarna som är personen ledsen och upprörd. Ja, och jag tror inte att det bara är ordet studiedag. Jag uppfattar det inte som att det är någonting att bli upprörd för. Och om du har blivit upprörd, då kan jag inte ta åt mig. Där knöt jag. Du fortsätter. Ja. Nej, den här jäveln som prejade dig i morse, han har ju förstört en hel sändning. Det är det jag är arg på. Det är det jag är arg på egentligen. En har skrivit så här: för att ge information. Jag arbetar som förskollärare. Jag har inte en dag mer i semester än alla andra, det vill säga 25 dagar om året. Mm. Jag har däremot ansvar för att en pedagogisk verksamhet för 17 barn 1-3 år. Prova att byta med mig för en dag. För att den verksamheten ska fungera behöver vi studiedagar, vilket inte överhuvudtaget är någon slappdag. Ja, det där betyder ju ingenting. Det där kan vi gå vidare från direkt okommenterat, för att det var så banalt. Okej, en lastbilschaufför skriver så här: lärare och pedagoger är att bra gnälliga. Jag håller med om att argumentet angående att jobba in ledigheten inte håller. Mm. Jag själv jobbar mellan 45 och 60 timmar i veckan och inte fan får jag mer ledigt för det. MVH och en lastbilschaufför. Nej. Klok person, vidare. Allt som är med håller bra. Oj, och så skriver Maria så här: undrar ni varför skolan är i kris och lärare flyr yrket? En viktig orsak är de attityder som finns i samhället och den oförståelse som finns för hur lärares arbete ser ut. Mm. Jag var på väg till jobbet för att på ett glatt och inspirerande sätt starta upp vårterminen.
Nu känns det mest som att jag bara vill lämna allt. Hur länge orkar man fortsätta kämpa för elever, skolan och samhället i stort när man ständigt får höra kommentarer som Davids? Men det är väl för fan inte det jag har sagt! Vad har du sagt egentligen? Vad sa hon? Gud, du har ju slutat lyssna på alla mejl. Du ja, lyssnar det går ju inte på när Hanna läser. Att hon var på väg till jobbet ja. För att på ett glatt och inspirerande sätt starta en men alltså, så här, jag har aldrig sagt att de som är pedagoger eller lärare, eller vilka jag nu pratar om, nu har vi sagt pedagoger. Jag har inte sagt att de har säkert ett jättesvårt jobb. Det är jättebetydelsefullt. Jag vet att det kan vara svårt på grund av att jag har gått i skolan och jag har sett att det kan vara svårt för dem. Det är inte det jag säger. Jag säger bara, om de har löst det byråkratiskt på så sätt att de är lediga när resten av eleverna är lediga under en så lång period, då borde man också kunna lösa det byråkratiskt. Att de här studiedagarna inte infaller när deras föräldrar är på jobbet och behöver ta ledigt. Mer än så har jag inte sagt. Sen har jag liksom varit runt det ämnet lite grann, eventuellt försökt skämta till det lite. Men det är alltså det är kontentan av det jag har sagt. Ja. Och har du någonting på det så kan du ju mejla in. Annars kan du bara vara tyst. Det är konstigt att du är pedagog och inte uppfattar saker som sägs. Jag tror, du har ju rätt i att det där är det enda du har sagt om de här planeringsdagarna. Ja. Sen när kritiken har kommit in via mail så har du tagit en ganska aggressiv ton och varit högljudd och inte lyssnat och sådär. Och det tror jag också har retat upp vissa. Ja. Men du har ju faktiskt inte sagt mer än så vad gäller studiedagarna. Nej. Personligen är jag så nyfiken på varför du... som mig veteligen inte har några barn i varken förskola eller skola är så upprörd på att vissa lägger studiedagarna i anslutning till jullov. Det har jag också svarat på tidigare. Nu är inte du en pedagog, så jag kan inte anklaga dig för att du behöver lyssnat på det jag har sagt. Men nu sitter du ju här. Men det är ju på grund av att den här personen inte släppte in mig tidigare i morse. Det har ingenting med att jag inte har barn att göra. Ja, men du hade också varit i kontakt med småbarnföräldrar som måste gå från jobb. Jo. Ja, som kanske påverkar ditt jobb. Två stycken oberoende av varandra. Ja. Man var tvungen att ta ledigt från jobbet. Ja, två stycken. Det är ju, ja. Och sen blev du dessutom prejad av den enda bilisten som var ute och körde samtidigt som dig i morse. Och lägger man om då ekvationerna. Då så har vi är du på ett jävla humör idag. Ja, där har vi det, svenska pedagoger. Det är inte svårare än så. Nej. Tack för era sms.
med Instant Repeater 99. Var det dags för Petra Nyheter igen och Simon, varsågod. Ja, tack Martina. Tågproblemen kostar skattebetalarna flera miljoner kronor om dagen. Och nu ska 3D-skrivare börja printa nya organ till hjärtpatienter. Klockan är 7:30. P3. Och vi börjar med att de avgifter som studenter från länder utanför EU måste betala för att få plugga här skadar Sveriges konkurrenskraft. Det här skriver flera näringslivschefer och högskolerektorer i DN idag. Nu vill de ha fler stipendier som ska locka hit studenterna ändå eftersom de blivit mycket färre sedan Sverige började med avgifterna. Varje dag tvingas HBT-sajten Cruiser stänga av folk som vill sälja eller köpa sex på sajten. Verkligheten i P3 har träffat flera killar som började sälja sex till äldre män på Cruiser redan i högstadiet. En av dem är Tobias. Jag satt hemma framför vår familjedator. Då loggade jag in på QX. Tobias var 15 när han via sajten QX sålde sig för första gången och eftersom det är förbjudet att sälja sex där så använde han kodord som generös i sin kontaktannons. Communityt får runt 175 000 unika besökare varje vecka och den betyder enormt mycket för medlemmarna, säger Jon Foss som är ansvarig för både QX och mötesplatsen Cruiser. Och enligt honom är det en minoritet av alla medlemmar som söker prostitution. Min bedömning är att vi tar hand om, där vi får reda på det, tar hand om ett tiotal ärenden i veckan ungefär. Hemsidan har personal som letar efter kodord som generös eller dollartecken i annonserna. Det går att göra mer, men det går inte att göra ett helt vattentätt system, menar Jon Foss. För efterfrågan på prostitution finns ute i samhället och därför återspeglas den på hemsidan, precis som den gör på andra sajter, menar han. Och det bästa tror han vore om politiker satsar mer pengar på organisationer som hjälper killarna att ta sig ur prostitution. För då skulle man kunna tipsa killarna om att hjälp finns istället för att bara kasta ut dem. Det tror jag är det mest effektiva. För hur mycket förbud vi än har och har haft genom årtusenden så har ju prostitutionen existerat. Reporter här var David Carr och verklighetens Chang Imam. Och i verkligheten i P3 ikväll så får du höra fler killars berättelser. Det börjar klockan 6. I framtiden ska både öron och delar av hjärtan kunna tryckas upp med en 3D-skrivare. Och det ska bland annat kunna ge hjärtinfarktspatienter nya organ. Karolinska institutet kommer få en sån här 3D-printer i år. Det säger Anna Teixeira som är assisterande professor där. The main focus right now is not to make a whole heart, but to make patches of heart. So it's when the heart is damaged by infarct, to actually be able to produce part of a tissue. We even call them heart patches, so to patch up the heart. Och på Chalmers i Göteborg så har de redan lyckats göra ett öra med den här nya 3D-tekniken. Ryssland har pratat om att OS i Sochi ska vara miljövänligt, men det ratas av flera miljöorganisationer som inte längre vill sponsra OS. Och det kommer hård kritik från bland annat Världsnaturfonden. Tågurspårningar, signalfel och trasiga växlar. Ja, tågproblemen kostar samhället flera miljoner kronor varje dag. Det visar ny forskning från Kungliga Tekniska Högskolan. Varje timme som en person blir försenad så kostar det samhället ungefär 300 kronor. Så om flera tusen personer försenas, ja, då blir det miljontals kronor på en dag. Och så de senaste resultaten från den svenska hockeyligan SHL. Örebro Brynäs 3-6, Skellefteå AIK Färjestad 4-0 och Frölunda Leksand också 4-0. Erik Gustafsson gjorde 2 mål för Frölunda igår och det hör inte till vanligheterna. Nej, jag skjuter väldigt mycket och det, men jag har inte kommit in i målet där, men ikväll kom det 2 till och med och det var väldigt lättnad och skönt faktiskt. Frölunda ligger nu 2 i tabellen men det är 18 poäng upp till 1:an Skellefteå. Hela SHL-tabellen hittar du på Radiosportens sajt. Och det berättade Caroline Lagergren och det sätter punkt för P3 Nyheter 7:30.